Så, tack så mycket. Idag lever vi till stor del i en digital verklighet. Vem som helst, praktiskt taget, kan kommunicera, dela information, nätverka och göra business genom digitala kanaler. Vi ska prata lite grann kring vad det här innebär för våra mellanmänskliga kontakter, men också för kulturarvssektorn lite mer specifikt, och hur möjligen kulturarvssektorn kan behöva förändras för att möta upp med den explosiva digitalisering som vi har haft. Vi har tre experter, kallar jag här på området. Det är Anna Troberg som är verksamhetschef på Wikimedia Sverige. Rasmus Fleischer, historiker vid Stockholms universitet. Och David Motander som är samhällspolitisk chef på Google. Chef för samhällsfrågor, nej. Om du säger det så. Ja. Expert från Google. Jag vill fråga er att det ofta talas om att trenden på internet är att vi umgås allt mer med likatänkande. Har det inte alltid varit så? Jag vill att ni kanske höra någonting från er var på den punkten. Mm. Är det någon som känner sig manad att plocka första bollen? Jag kan ju säga någonting om filterbubblor. Filterbubblor har alltid funnits. Man umgicks med sitt fotbollslag, eller man umgicks med de man jobbade med, eller de som jobbade på samma gata. Helt enkelt de som man av olika anledningar tussades ihop med, för att man ville eller av praktiska skäl. Men det blir väl väldigt tydligt när det sker på nätet, och där man faktiskt systematiskt kan välja hur man vill att sin lilla bubbla ska se ut. Och det kanske blir så här extra tydligt. Nu har det varit valtider i USA. Det är väl också, då blir det väldigt tydligt vilka man sorterar in i sin filterbubbla och vilka man sorterar ut. Och det kan ju på sätt och vis vara någonting. Ibland kan det vara bra för en självbevarelsedrift, för man orkar inte med en del människor och åsikter kanske i sin vardag. Men det blir ju också farligt när man börjar tro att den här filterbubblan som man har skapat åt sig själv är verkligheten, och att man inte inser att det finns andra bubblor och andra verkligheter. Och då blir det ju ett problem. Ja, alltså jag skulle säga det har inte det blir nog fel att säga att det alltid har varit likadant, utan det är, just nu går väl pendeln i riktning mot en slags fragmenterad offentlighet. Efter att tidigare kanske har svängt åt ett annat håll, om man ser det längre historiska perspektivet. Samtidigt är det ju inte så att det är ju en utveckling som är svår att titta liksom varifrån man skulle styra den eller ens vilket håll, för det är själva överflödet av information gör det ju också, ja, men till en självbevarelsedrift att filtrera den. Och snarare är det väl så att det finns alltid en dubbelrörelse. Det finns också, för varje rörelse mot fragmentering finns det också en rörelse mot att människor söker sig till de gemensamma referenspunkterna. Det märkte man till exempel i den här, om vi backar tillbaka 10 år i tiden till diskussionen om the long tail, den långa svansen då, där många dog. Helt själv, som en självklarhet, slutsatserna bara för att vi får tillgång till mer information och att man kan liksom, alla nischer blir tillgängliga för alla överallt, så kommer så att säga topplistekulturen och liksom blockbusterkulturen att dö ut. Och det skedde ju inte alls, utan det som har skett är ju snarare en slags dubbelrörelse där dels alla nischer och små bubblor har fått en större betydelse, men också mot polen, det vill säga liksom, ja, Melodifestivalen har fått fler tittare och så vidare. Man söker sig till det som man i viss branschjargong kallar för lägerelden. Så snarare är det väl liksom det som är mitt emellan de ytterligheterna som tenderar att minska i genomslagskraft. Om man till exempel ser på bokmarknaden eller så. Det är liksom de här varken storsäljande eller småsäljande böckerna som har fått en minskad läsekrets. Så det är ju en dubbelrörelse alltid. Och alltså det vi kallar kulturarvssektorn kan ju potentiellt vara en del av den lägerelden, eller det sökandet efter gemensamma referenspunkterna som man kan diskutera och förhålla sig till. Man får spinna lite på vad du säger, för det internet är stort och kan inte nog understrykas, alltså mängden information lika så. Och
vi sköljs över av den här informationen. Och i det måste vi då hantera det på något sätt, för annars blir ju inte informationen nyttig för oss. Så slumpvis presenterad information, vilken sort det månne var, är inte relevant för oss. Den fyller ingen funktion. Och då måste vi jobba liksom med relevansbegreppet. Och där finns det väl egentligen två val. Det ena är att någon annan bestämmer vad som är relevant för en. Och det tror jag det finns ganska goda demokratiska skäl till varför det inte ska vara så. Och det andra är att man utifrån er som individ, eller den som individ som söker, försöker fastställa var relevansen ligger. Och det är egentligen det enda alternativ som står till buds. Det spännande med den här filterbubbla-diskussionen, det är ju Eli Paris som tog upp det här temat. Han laborerar med lösningen som varande att man ska skapa ett ställe där det finns den information som är relevant, dit man ska kunna gå för att man då inte ska utsättas för filterbubblan. Men även där har man ju då i så fall problemet med vem bestämmer vad som är relevant och är viktigt på den hemsidan. Så att man kommer nog inte undan den relevansdiskussionen och att försöka avgränsa det. Då tror jag att den minst onda är att försöka sammanväga flera faktorer, där bland annat individens preferens är en av dem. Och då landar man osökt i någon typ av filterbubbla-diskussion. Mm. Nu är det väl inte, ska vi inte tala om att kulturarvssektorn lider av någon större kris. Jag ska inte ta de orden i min mun i alla fall. Men när vi talar medier och informationsföretag, mediehus, dagstidningar och så talar man verkligen om en kris med konkurs i GP och så vidare, Göteborgsposten. Handlar det om ett mittemellan? Är det för att tidningarna är för mittemellan i det så att säga? Rasmus, du pratar om. Ja, alltså, jag skulle nog säga att dagspressens kris då, till exempel, det är ju grundförklaringen till det, står ju här bredvid mig. Jag lägger inget moraliskt i det, men har man en verksamhet som är beroende av annonsintäkter till väldigt stor del, så är det ju ett faktum idag att det finns aktörer som är bättre på att rikta reklam till avsedd mottagare än vad dagstidningars traditionella modell är. Så är det. Google är bättre än en dagstidning i de flesta fall på att göra det. Och det får konsekvenser som på ett eller annat sätt kommer att hanteras. Det är inget som man backar tillbaka eller sådär heller. Ja. Okay. Anledningen till att jag frågar det är att jag själv kommer från den här krisbranschen, eller man ska säga, som journalist. För en beskrivning som jag har hört är ju att man får ju då, varje dag så får du liksom någon har liksom gjort ett relevant urval av nyheter. Så då, som du får hem, liksom förarbetet är gjort, du måste inte ge dig ut och söka runt på internet. Men det finns alltså ingen annonsmarknad i det. Är det det du säger som gör att det inte... Väldigt hårdraget är det ju lite så, ja. Ja. Jag tror dessutom att traditionell media tävlar till viss del med alternativ media. Med alternativ media menar jag då inte nödvändigtvis avpixlat och sånt. Det kan vara det, men inte bara. Alternativ media då, det är också vad du och jag twittrar till exempel, eller vad vi skriver på Facebook. Och jag tror inte att traditionell media har hittat sin roll riktigt där. För man gör ju precis som du säger ett urval av nyheter. Samtidigt så tävlar man mot de här snabba klicken och de vinnande rubrikerna och korta texter måste ut väldigt fort. Men det blir ju också då att när folk söker sig till den traditionella medien för att få kanske lite mer djup, lite längre text, så får man inte det. Du får ungefär samma sak som om du sitter och läser en Twitter-feed. Och vad är det då för mening med det? Då tappar folk intresset lite grann. Så jag tror att det handlar lite om en identitetskris och hur ska man förhålla sig till den här nya världen. Som egentligen inte är så ny längre, men historiskt sett är den ju rätt ny. Ja, det är också en rent, alltså, vad ska man säga, kognitiv läroprocess. Alltså det är inte så, det är ganska väldigt få år som vi har haft den här situationen där ljud, bild, video, text konsumeras via samma lilla manik. Och det är inte förvånande att det tar tid att liksom hitta sätt att hantera det liksom. Vill du säga något där? Ja, men alltså vi är bara början. Vi är liksom i början av början. Det bolag jag jobbar på är 18 år gammalt, inte mer. Och det är egentligen bara de sista åren som jag har sett den här explosionsartade utvecklingen. Och den kommer ju av... I botten ligger att vi tror att om 5 år så kommer hela världens befolkning vara täckt av internet.
via luftballonger och solcellsdrivna flygplan och så vidare. Alla kommer kunna ha tillgång till internet. Det är 8 miljarder människor. Till det kommer att vi kommer ha smartphones som den här som kostar jättemycket pengar. De säljs i Indien idag för 50-70 dollar. Så att vi kommer alltså ha 8 miljarder potentiella konsumenter av ljud och bild och kultur på nätet. Och det ställer ju om kuttingen helt. Det vi kan se när vi då tittar på den här mediediskussionen, det är ju att det gick väldigt snabbt och det blev ganska stora förändringar i deras bokslut väldigt fort. Nu tycker jag dock att man ser mer och mer en ömsesidig förståelse för att vi måste skapa ett ekosystem där kvalitetsjournalistik till exempelvis har relevans. Och har det relevans så går det också att skapa liksom ett format som folk vill betala för. Då kan man liksom lösa. Men det var en djup dipp och nu tycker jag vi är på väg uppåt. Men kom ihåg det korta tidsperspektivet. Det har inte gått särskilt lång tid och vi har ganska lång tid, ja, även om man kan undra efter morgonens nyheter, vi har ganska lång tid framöver som vi ska hantera. Så att jag tror man ska vara lite försiktig med att dra allt för stora växlar på det. Men nu alla kan kommunicera. Dagstidningskrisen har jag pratat om. Urvalsfunktionen där. Alla kan kommunicera. Vi kan skapa våra egna kontakter. Vi kan skapa våra egna bloggar, egna nyheter. Vi har sett hur alternativa mediesajter så att säga också har växt väldigt mycket. Men gör vi detta ändå inom en form av alltså en kommersiell bubbla till viss del. Alltså på Facebook, det är ändå inom en företagslösning och en annonsmiljö så att säga. Hur fria är vi egentligen där? Är det inte bara en annan aktör som har tagit över monopolet på information? Det finns ju naturligtvis de bubblorna. Man kan ju inte ignorera Google, man kan inte ignorera Facebook eller Twitter. Men jag menar, det finns ju andra aktörer. Wikimedia är en av dem. Det är en ideell organisation som finns över hela världen. Vi jobbar ju då framförallt med Wikipedia. Wikimedia Commons, där man lägger ut fria bilder. Väldigt många museum och bibliotek lägger ut material där så att alla kan använda det fritt. Där hamnar man ju inte i den där betalbubblan, utan där är det information som läggs ut fritt så att andra kan sprida den vidare och använda den. Och det är ju en modell som jag förespråkar och som jag tror har framtiden för sig, just när internetanvändandet kommer att växa så explosionsartat som det kommer att göra. Jag får ställa frågan till dig också, David, för att Google i viss mån skräddarsyr ju, vi var inne på det lite innan. Jag tolkade frågan som att jag skulle berätta hur onda Facebook är. Eller du ska berätta onda Google. jag tror i den här som jag nämnde ekosystemen som håller på att växa upp, där jag tror att hos oss finns det en väldigt stor förståelse att ett internet med bara Google, det är inte ett särskilt spännande internet. Så ser vi nya samarbeten växa upp. Vi ser det med tidningarna där vi ju jobbar tillsammans med dem med någonting som heter Digital News Initiative, att försöka skapa nya affärsmöjligheter och bygga nya produkter. Men inom kulturområdet, så det institut som Google har startat i Paris, Google Cultural Institute, det är också ett uttryck för det. Lite i linje med vad du säger. Det är ju, vi samarbetar med museer för att se hur långt kan vi göra med våra plattformar och deras innehåll. Och det tycker jag är ett väldigt spännande spår. Jag är fortfarande, har du svarat på frågan kring det här med sökkriterierna? Om jag går in så som jag brukar surfa runt på internet och söker i till exempel i sökmotor, då får jag ju, som jag förutsätter, olika svar beroende på hur mina mönster ser ut. Du får till viss del olika svar, men inte så mycket som jag tror du tror att du får. Jag tror du och jag skulle få ganska lika svar, därför att det visar sig att det är egentligen inte du som individ som är mest intressant för att försöka fastställa relevansen, utan det är frågan hur den är formulerad. Så merparten av svaret formuleras på efter hur frågan är formulerad. Det finns vissa delar i din sökhistorik som kan vara relevant, men det är till exempel mer intressant var du är. En restaurang, om du söker efter restaurang, så är det bättre att vi vet att du är i Stockholm än i Madrid om vi ska leverera ett relevant svar. Så jag tror att i vart fall när det gäller Googles sökmotor så är betydelsen av den profil vi har för dig som användare, den är inte så stor som man tror. Och det, jag menar, som ett exempel, söker du som icke-inloggad Google-användare men från en dator, då vet ju vi vilken dator det är. Den sökhistoriken, den är inte relevant efter 180 dagar, så då används den inte längre. Så att det är inte, sökhistoriken är inte så viktig som man kan tro för att skapa relevans.
Var det ett svar? Är det sant, Rasmus? Ja, det var ett jättebra svar. Ja, jag tycker det är intressant, David. De två nyckelbegrepp här är ju liksom uppenbarligen relevans och ekosystem. Jag tror vi ska hålla fast för dem och diskutera dem. Liksom, vad det innebär och vad det kan innebära. Och när man pratar om ekosystem då, till exempel, så tycker jag det som har skett med nätet de senaste 10 åren är ju i viss mån en rörelse mot lite mer av monokultur. Och då pratar jag inte framförallt kanske om vilka företag som dominerar, utan vilka gränssnitt, vilka sätt att orientera sig som dominerar. Om man tar mitten av 00-talet när Wikipedia då, till exempel, slog igenom, bloggosfären slog igenom, då var det ju ett på många sätt lite mer vildvuxen flora av olika sätt att orientera sig. Wiki-formatet till exempel var nytt. YouTube kom vid samma tid. Det som har hänt på 10-talet är ju lite mer av att liksom, det finns egentligen två stycken logiker som dominerar. Och det ena är liksom sökrutans logik, där man vet på förhand ungefär vad man vill åt. Man skriver ner det och så får man det. Och det andra är den här flödeslogiken, där man inte ens behöver formulera någonting på förhand. Och det är ju den som finns då på Facebook, på Twitter och även för den delen alltså Spotify, YouTube, som har gått mer och mer mot att man ska liksom inte behöva, man ska kunna luta sig tillbaka och bara få det serverat på ett löpande band, så att säga. Vilket är jätteskönt och jätteeftertraktat i många sammanhang. Men det är ju framförallt i den flödeslogiken som vi har den här hårda personaliseringen, snarare än i Google. Google är i så fall mer av en gemensam referenspunkt. Alltså Google sök då, mer av en gemensam referenspunkt fortfarande. Men just i detta så tycker jag det är viktigt, när man tänker på den här, liksom, de här två huvudsakliga gränssnitten som dominerar idag, så är ju Wikipedia superviktigt, för det står liksom utanför det. Där har vi en old school, kan man säga, hypertext, där man kan orientera sig från ett håll till massa olika håll. Och ingen reklam. Ingen reklam. Så jag tror att pratar vi om ekosystem så är det också inte bara liksom att sträva efter en mångfald av olika aktörer, utan också mångfald av olika sätt att orientera sig. Och, så det är viktigt att inte liksom, att inte till exempel kulturarvsinstitutioner bara liksom kasta sig in i de gränssnitt som för tillfället råkar vara dominerande, för det kan ha förändrats om 2 år. För det kommer antagligen att ha förändrats inom 2 år, det kan man vara rätt säker på. Ja. För det var det jag tänkte var min nästa fråga. Hur ska så att säga, kulturarvsinstitutioner eller det kan vara alltså museer i likhet med mediehusen och myndigheter för den delen kan ju ibland förefalla ganska så klumpiga i det här digitala landskapet. Hur ska man formulera sin strategi? För att traditionellt för några år sedan var det ju väldigt vanligt att olika museer eller bibliotek eller vad det var, de byggde upp sina egna system. Och så slog man sig kanske ihop med några andra och så byggde man ett eget system. Och så satt man och väntade på att folk skulle komma till ens hemsida i stora drösar och så skulle man kunna visa upp sitt material. Men det räcker liksom inte att göra det, för det är väldigt svårt att få folk till en hemsida. Då är det bättre att lägga ut det någonstans där många människor redan är. Om vi då till exempel pratar om stora mängder bilder eller stora mängder data, så är ju Wikimedia Commons det som har seglat upp som den stora plattformen för det. Det är det som används av British Library, Rijksmuseum i Amsterdam, Nationalmuseum. Flera och fler stora aktörer kommer dit. Wikidata, också kopplat till det, är också en av de plattformarna där fler och fler kommer. Det är öppna plattformar och bra, solida ställen som man kan lägga ut informationen på och där folk ändå kommer. Man slipper det där arbetet med att försöka jaga in folk på just sin egen hemsida. Istället hittar folk det där, för de är redan där. Är de intresserade av att se var det här kommer ifrån, så ser man det och då kan man klicka sig vidare tillbaka. Och där kan vi se Liv och Skamman till exempel har lagt ut bilder som har fått väldigt många miljoner visningar, som de inte skulle ha fått om de bara hade haft det på sin egen hemsida. Och jag tror att det är ett viktigt steg att ta och tänka att jag måste faktiskt släppa iväg det här. Alla de här bilderna som vi har, om man kan släppa det beroende då på licensiering, så släpp det. Därför att det kommer tillbaka till er ändå. Det är inte att man släpper iväg det och så försvinner det någonstans, utan man släpper det och ger det fritt och sen kommer det tillbaka. Det är mycket bättre än att sitta och hålla på det och tänka att folk ska hitta det där man sitter och gömmer det. Utan släpp det fritt. Det kommer alltid att bli bättre.
Bara ett väldigt praktiskt sån här fundering. Vi har i Sverige så söker vi på Google någonstans mellan 50 och 55 miljoner gånger per dag. Bara i Sverige. Och mer än hälften av de sökningarna kom från mobiltelefoner. Så att en fundering är, man måste nog förbereda sig på en verklighet där folk konsumerar även kultur från en smartphone och inte från de här stora skärmarna vi har vid skrivbord. Och jag tror att det följer in på den nästa reflektionen, är lite på vad du säger. Om man har en målgrupp så måste man nog fundera igenom var finns den målgruppen. För målgrupperna finns på olika kanaler och i olika forum. Och det går att hitta dem ganska väl. Lite tillbaka på en tredje reflektion, vad du sa där med att släppa det helt fritt. Våran Google Art-plattform där vi samarbetar bland annat med Livrustkammaren, så tillhandahåller vi en plattform. Museerna äger allt innehåll, vi har inte tagit över äganderätten. Och det har visat sig vara helt avgörande, för att en jättestötesten för det här samarbetet har varit upphovsrätten. Det vill säga att museerna har typiskt sett för att visa sånt där konstnärerna lever, för de vill det. Men sen när arvingarna kommer in så vill de ha betalt och då får de inte visa det. Och sen går tillräckligt många år så får de visa igen. Så vi har, i vårt utbud så har vi liksom ett jättelitet glapp på de här åren när det är arvingarna som bestämmer. Och därför har det varit väldigt viktigt att hitta den här upphovsrättsliga lösningen där vi inte på något sätt befattar oss med äganderätten till materialet. Nej, men just med upphovsrätten, där finns det ju saker att förbättra. Den har ju halkat efter. Den är inte anpassad efter hur verkligheten ser ut nu med den digitala verkligheten. Och där pågår ju ett arbete både i Sverige och i EU, och det går långsamt. Men där får man ju fortsätta nöta på och försöka förbättra den så att den faktiskt uppdateras till verkligheten som den ser ut nu. Men jag tycker ändå det är viktigt att poängtera att det finns, trots upphovsrätten som den ser ut idag, så finns det väldigt mycket man kan göra. Många museum och bibliotek och arkiv sitter på material som de faktiskt får släppa fritt, som de kan släppa fritt. Men man har varit lite rädd för att göra det, för oj, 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 får vi eller får vi inte. Men när man sätter sig ner och pratar med dem och säger, okay, vad är det här för samling? Hur gammal är den? Var kommer den ifrån? Så visar det sig ganska ofta att man får faktiskt släppa det här fritt. Det är inte farligt. Och jag är väldigt glad över att det finns då som Livrustkammaren Nationalmuseum som har vågat testa gränserna lite grann. Någon gång har någon klagat och då har man tagit ett steg tillbaka, men man har liksom inte låtit det stoppa det här arbetet, utan man testar och provar sig fram, och det är jätteviktigt att så många som möjligt gör det. Finns det några faror i det här, eller fallgropar kan jag säga, där med just för kulturarvsinstitutioner att ge sig in i digitaliseringens värld eller jobba med de här? Kan jag säga? Jag tror att det är helt nödvändigt att man jobbar med digitalisering på olika sätt. Mm. Dels tillgängliga material, men också att man använder digitalisering i hur man visar upp materialet på plats och kan, vad ska vi säga, vidga ramarna för vad man gör. Som du sa, många använder mobiltelefon. Det finns ju ingenting som hindrar att man använder det när man går runt på ett museum eller när man lämnar ett museum. Använd digitaliseringen, för om man inte gör det så kommer man att halka efter och då kommer man inte att vara lika relevant. Och jag tror att människors relation till det förgångna och historien och sin egen historia, sina rötter, är enormt viktig. För om man inte har en känsla av var man kommer ifrån och var man står, då förlorar man fotfästet lite grann, och då tror jag att man väldigt lätt hamnar snett. Och det ser vi ju i samhället hur det går när man får en skev uppfattning om historien. Mm. Och sin egen plats i den. David, tack. Kör David först och tar Rasmus. En spännande fråga där är ju liksom vem som ska, om man nu bestämmer sig att släppa ut sitt innehåll på nätet, vem ska kurera innehållet? Och just på Google Art-plattform, då är det museerna själva som kurerar innehållet, vilket ju ger dem en kontroll för i vilken kontext materialet presenteras. Men där samtidigt så det är ju en kittlande känsla och fundering. Vad händer om jag inte kurerar innehållet utan att jag låter någon annan kurera innehållet? Därför att någonstans i det här med digitalisering så är det så att vi kan ta ett föremål och digitalisera det så att det ser i princip likadant ut i den fysiska världen som i den digitala världen. Men sen därefter, frågan är, kan man göra det ännu större? Och det där liksom hur vi utvecklar konst i det digitala kontexten till att bli mer än vad det bara är i vår vanliga värld. Där tror jag det är väldigt spännande att låta andra kurera och låta andra mixa och föra samman. Så att där skulle jag nog vilja be er att våga utmana er nyfikenhet om ni funderar på det. Men då måste man våga släppa kontrollen över materialet. Då måste man våga släppa kontrollen över materialet, ja. Men det finns de forum där man kan göra det också. Mm.
Det finns ju museer som har jobbat just i det kontexten, att släppa kontrollen för att se vad som kommer ut av det. Och det är ju väldigt spännande. Alltså, jag tror att en fallgrop kan vara fortfarande också att man, det är alldeles för lätt att tänka att digitalisering i de här sammanhangen bara handlar om tillgängliggörande. Vi har någonting som var analogt och så digitaliserar vi det och så kastar vi ut det och sen kan vi göra saker med det. Och det är ju naturligtvis, det är ju en självklarhet. Men det är inte hela bilden, utan det finns ju fler sidor av det också. Det finns inte minst ett digitalt kulturarv som alltid har varit digitalt, men som i hög grad inte dokumenteras eller sätts i sammanhang särskilt väl. Vi kan ju se, jag var lite involverad i så här forskarrådet på Kungliga biblioteket och sånt där, liksom, där vi diskuterar de här frågorna ganska mycket. En sån sak som den här nya e-pliktlagen då, vad som ska bevaras och inte. Där det har ju varit väldigt svårt att från den institutionens sida, eller från att skapa direktiv till den institutionen om vad som ska bevaras och inte. Och där det i slutändan landat i en ganska traditionell idé om att det är liksom, mediehusens produkter som vi ska bevara. Inte det bloggar eller vad man vill kalla alternativ medier eller memer som cirkulerar på Twitter eller vad det nu är. Trots att detta ju faktiskt också är kulturarv som blir historiskt i en rask takt och ganska snabbt försvinner bort från vår omedelbart tillgängliga horisont ofta. Så där tycker jag det skulle vara viktigt att prata mer om hur vi bevarar och hur vi bevarar den typen av digitala kulturarv och gör det begripligt så att vi kan överhuvudtaget förstå till exempel den politiska situation som vi befinner oss i nu om 5-10 år. Jag kommer att tänka att det finns en sketch om mannen som skriver ut internet för att han får panik över tanken på att allt kommer att försvinna. Jo, men det är också det. Allting kan inte hamna på till exempel då att Kungliga biblioteket ska följa vissa givna kriterier för att lagra allting i sina källarvalv. Utan det behövs ju en mångfald av sätt att jobba med kulturarvet, inklusive kanske att jobba i samråd med olika liksom underifrån initiativ, föreningsliv, lokala initiativ inte minst, liksom, där människor kanske själva är intresserade av att dokumentera saker och liksom skapa sammanhang i den nära historien. Där jag tror att det finns mycket att göra i samspelet mellan sådana initiativ och de officiella institutionerna. Och jag tänker om man bara sparar de här traditionella mediekanalerna och inte sparar allt det här andra, det kan vara bloggar eller Twitter eller vad det är för någonting. När man då läser det om 50 år så får du ju en väldigt haltande bild av verkligheten, för det påverkar ju varandra så himla mycket. Så det är ju väldigt viktigt att ha någon sorts plan för det. Det finns en sak som jag ofta funderar på. Street View är ju våra bilar har åkt runt och fotograferat alla gator i hela världen i princip. Så vad det är ju liksom en 3D virtuell version av den värld vi lever i. Vi måste av lagstiftningsskäl radera de här bilderna, så vi kan inte spara det, utan vi fyller på så raderar vi det gamla. Men vad det skulle kunna vara, skulle också kunna vara en möjlighet att om 15-20 år kunna ge sig tillbaka till den samtid vi lever i, verkligen vandra omkring inuti den. Och problemet är lagstiftningen, att vi, lite som du var inne på förut, vi har inte en lagstiftning som riktigt har hängt med här och som riktigt tar höjd för de här möjligheterna. Och det kan man tycka är lite synd att vi inte kan spara det, men det kan vi inte. Alltså, som historiker så blir jag ju genast väldigt entusiastisk. Du skulle vilja ha det, va? Tanken på att om 10 år kunna gå tillbaks och liksom forska på Street View-materialet från idag. Det skulle du vilja. Ja. Jag med. Hör ni det? Har ni något förslag på hur det skulle gå till? Nej, men alltså, vi har centrala lagstiftningar i form av både upphovsrätt och integritetslagstiftning som är, båda två är nödvändiga, men de är inte riktigt anpassade till den tid vi lever i. Och där har vi lite tillbaka på din diskussion om medieindustrin. Det är så typiskt att vi ser gamla institutioner, affärsmodeller och ramverk som på något sätt utsätts för påfrestning av det nya. Och då lagstiftningen är långsam. Den är väldigt långsam. Nu får vi ju en ny integritetslagstiftning i Europa som ska gälla lång tid framåt, men den tar nog inte höjd för detta heller tyvärr. Men missförstå mig inte, jag menar lagstiftning behövs, men jag tror man bör fundera igenom, speciellt från kulturhåll, jag menar, vad behöver ni för att kunna visa det innehåll ni vill kunna visa, till exempelvis? Vi hade en diskussion här tidigare som berörde relevans och identitet och så, men finns det någonting i hur
förändras informationen på något sätt, tänker jag, när den når det digitala, alltså att själva formen, om man då tar analog information så att säga, när den transformeras till det digitala, alltså, förstår ni vad jag är ute efter, händer någonting med kulturarvet i den förflyttningen? Ja, det ja. Det kanske var luddigt formulerat. Men att det beror lite på vad man menar. Alltså det går ju att digitalisera det mesta, men vissa saker lämpar ju sig mer eller mindre för digitalisering. Mm. Att ta en bild och scanna in visst, eller en text. Men vi jobbar till exempel med ett projekt som heter Kopplat öppet kulturarv, där vi samlar in bilder och metadata om hotat kulturarv runt om i världen. Och då rör det ju sig ofta om byggnader, om skulpturer, hela stadsmiljöer. Vi har till exempel samlat in flera tusen bilder från Palmyra, som de här sakerna finns inte kvar längre, de har försvunnit väldigt nyligen. Och där kan man ju ha, även om vi har flera tusen bilder på det här, så är det ju ändå aldrig samma sak som det man en gång hade. Det blir ju litet när jag köper, men samtidigt så är det ju ofantligt mycket bättre än att inte ha något. Och kulturarv hotas ju hela tiden. Det hotas dels av människor och rörelser som förstör kulturarv, men det är ju också miljöförstöring, det är tidens tand. Det är pengar, man kan inte spara allting. Och då är ju digitalisering, även om den inte alltid är ett 100-procentigt alternativ, så är det ju ändå bättre än ingenting. Så där finns det ju ändå en väldigt stor anledning att jobba med de sakerna, även om det kanske inte är exakt samma sak att ha 100 bilder på ett tempel som att faktiskt ha templet. Men om alternativet är att inte ha någonting, så är det ju ofantligt mycket bättre med bilder. Är det någon mer som vill säga någonting? För jag tänkte faktiskt att vi skulle ta hjälp av församlingen eller publiken här. Det kan säkert vara så att någon sitter och studsar här, och det finns ett gyllene tillfälle att passa på när vi har den här panelen samlad. Om ni har frågor kring generella frågor kring digitalisering eller kring er verksamhet och digitalisering. Ingen studsar. Jag blev tillsagd. Det är ingen som vinkar här nere. Det är förtur där, men där bak var en hand. Och ställ dig upp där du så ser. Hejsan, Torsten Höckby, Riksantikvarieämbetet. En liten fråga till panelen om potentialen. Vad handlar det här om? Det är så svårt att förstå. Saker skalar, säger man, i den digitala världen. Ponera att jag har ett litet museum. Jag räknar att om 5 år kommer jag ha 10 000 besökare. Om jag nu gör en satsning på en digital hantering av min information. Hur många besökare digitalt talar vi om? Och hur många kommer att kurera min information? Vad är liksom... Ni har ju åtminstone 18 års historia hur tillväxt ser ut. Vad ligger i röret? Varför ska vi göra det här? Jag kan ju svara lite för det vi har jobbat med. Till exempel då Livrustkammaren har lagt ut väldigt många bilder. De har ju gjort en kurering så tillvida att de har ju valt vilka bilder de har lagt ut. Men det är samtidigt väldigt mycket. De har, så vitt jag förstår, fattat beslutet att vi lägger ut så mycket som möjligt och sen får folk plocka vad de tycker är intressant. Nu kommer inte jag ihåg den exakta siffran på hur många som har varit inne och tittat på de här bilderna, men det senaste jag hörde var att det var över 20 miljoner människor som har varit inne och tittat på de här bilderna på Wikimedia Commons. Och över 20 miljoner, det är ganska mycket om man jämför med, om man tänker sig att de här 20 miljonerna skulle faktiskt ta sig till Stockholm och gå in på Livrustkammaren. Jag tror att de allra flesta av de här inte skulle göra det, men på det här sättet har de ändå fått ta del av samlingarna. Så att det lägger man ut saker och man marknadsför att man har gjort det, och man lägger ut intressanta saker, och intressanta saker har ni allihop om ni jobbar på museum, så hittar folk det och det används, och det skalar väldigt mycket och det skalar ganska fort. Får jag svara också? Ja, absolut. När vi satte upp den här Google Culture Institute så åkte vi runt och pratade med olika museer. Och en invändning vi fick då, det var man var bekymrad över om den digitala accessen skulle parasitera på biljettintäkter. Men det har visat sig ganska entydigt att tvärtom, just att man gör det tillgängligt på internet har fungerat som en drivkraft, och vi kan se väldigt tydligt ökade tillströmning till de fysiska museerna också. Så att det finns en win-win i det här. Jag kan nämna bara som en siffra. Vårt kulturinstitut i Paris, den här plattformen Google Culture Art,
Jag var tvungen att titta på appen. Vi har 40 miljoner unika besökare varje år på den plattformen. Så att, och det är kraftigt ökande ju fler museer vi får ombord. Va? Så att jag tror att det är stora siffror. Riktigt stora siffror. Sen tror jag att det behöver inte, man behöver inte nödvändigtvis enbart tänka att resultatet ska ske i form av ett ökat så att säga, digitalt besöksantal. Utan om man tänker i 2-3 steg framåt så kan ju en sån digital satsning också ge resultat som kommer tillbaka i det fysiska museirummet. Mm. Inte minst kan det ju vara en öppning för att etablera samarbeten kanske med andra besläktade museer som befinner sig i andra länder. Alltså att lyfta sig över den nationella ramen. Och kanske göra en gemensam digital satsning som sen på ett par års sikt kommer resultera i utställningar som man annars inte hade kommit till. Mm. Och vi som jobbar mycket med Wikipedia tillsammans med skolor och museum och sådär, vi ser ju också att när det finns bra bildmaterial så lägger folk in det i Wikipedia-artiklarna. Så vill man att det ska finnas bra information som är väl illustrerat om de saker som man själv har, så är en mycket bra väg är att tillgodose att det finns bilder. Bra bilder som är fria att använda, och då händer saker av sig själv så småningom. Och sen kan man ju alltid hjälpa dem på vägen lite grann. En parentes där, vi digitaliserade döda havsrullarna och gjorde dem tillgängliga på den här plattformen. Och då kunde vi sen se efteråt att en väldigt stor del av besökarna på sajten kom från muslimska länder som typiskt sett kanske inte haft tillgång till det. Så att jag tror man ska tänka i det termen också, man kan nå ut till grupper där man kanske inte annars skulle ha nått. Jag hörde ordet glesbygd nämnas i diskussionen tidigare. Och det, jag menar, det är också så att du når ju ett betydligt vidare krets med ditt innehåll på nätet än de som faktiskt bara kan komma dit och resa till ditt museum. Och det tror jag är en faktor vi inte ska underskatta, speciellt i en tid när vi funderar på vilken roll kulturen spelar för att i utbildningsperspektiv och så vidare. Mm. Så go for it. Mm. Tack. Där nere såg jag en viftning. Hugo, skicka upp dem på stående. Sverigen tog Nordiska museet. Jag känner ju mycket så här att det är digitalisering av kulturarv och det som museerna sitter på så här. Det suddar ut gränserna. Helt plötsligt blir ju inte själva byggnaden museet lika intressant, utan informationen kan ju kopplas ihop på ett helt annat sätt och bli mer relevant i sin helhet. Och det är det som är det intressanta. Sen är jag helt övertygad om som jobbar på ett museum att vi är på väg in mot det postdigitala museet där den här gränsen mellan det fysiska och digitala helt suddas ut och blir symbioser och varandras systrar så att säga. Det finns, jag kommer ihåg när man började med museiutredningen och hade första kick-off-starten med departementet när någon journalist började prata om ett motsatsförhållande mellan det digitala, digitaliseringen av kulturarvet och de fysiska platserna, museerna till exempel. Det är helt fel. Det är bara att titta på de som är framgångsrika. De får bara fler fysiska besökare till sina museer och satsa och genom att nå ännu mycket mer längre ut till allmänheten och medborgarna via det digitala. Och sen finns det den stora styrkan som jag tycker var jätteintressant som ni pratar om. Hur gör vi för att spara det vardagliga, det personliga, det nära, allt det som sker ute på nätet? Vi har en fantastisk möjlighet att engagera människor, få dem som en del av historieskrivningen och en del av kulturarvet. Tack. Helt enig. Helt. Ja, inget att tillägga. Mycket, mycket kristallklart. Nu rör det sig inte längre. Jag tänker be om ett sista medskick från er till kulturarvssektorn. Eller, ja, det kan, ja. Vi kallar den så, helt enkelt. Har ni något råd som är kort och formulerat på 140 tecken? Jag har 140 tecken. Var inte rädda. Dela med er av det ni har. Det finns massor av människor som är intresserade av det materialet och som jättegärna sprider det vidare. Testa gränsen lite grann. Fråga de som redan har gjort det. Vet ni inte hur ni gör? Fråga de som har gjort det eller de som vet. Ni kan fråga mig. För ni kommer upptäcka att det händer en massa spännande saker med ett material som ni aldrig hade kunnat tänka er skulle hända. Och så våga.
Ja. Ja. För delvis upprepa vad jag redan sagt och som du från Nordiska museet också var inne på, så tror jag alltså tillgängliggörande och byggande av stora samlingar i all ära, och det är jätteviktigt, men tänk, fundera på hur kan man liksom gå vidare och kanske också då engagera mindre grupper av engagerade eldsjälar i projekt som handlar om att dokumentera, bevara, relatera både till den nyare och äldre historien, och på så sätt väcka samtal om vad kulturarv är och hur historieskrivning fungerar. En praktik snarare än bara bygga arkiv. Alltså. Ja. David, du får sista... 140, det kommer ju inte gå. Jag är väldigt nyfiken på att se hur vi kan göra konst, ännu mera konst, när vi lägger det på nätet. Och jag tror att våga gå ut och möta de nya innovativa plattformar vi har. I Stockholm finns det något som heter SUP46, det finns något som heter Epicenter. Det är unga entreprenörer som liksom besjälas av att försöka driva digital innovation. Jag skulle vilja se möten mellan traditionella kulturella institutioner och den här upptäckar uppfinnargenerationen och se vad som kommer upp i det. Så jag skulle vilja så att säga, ödmjukt tipsa om, sök ut dem och se vad de kan hitta på med ert innehåll. Det vore väldigt spännande att se. Mm. Jag tänker på det där med att skapa nya konstverk. Det sista vi från Riksantikvarieämbetet, så har vi haft två medarbetare som varit iväg och röntgat Rauschenbergs get på Moderna museet. Mm. Stora turerna där var ju kring upphovsrätten. Vem får visa konstverket och hur? Fast i detta så hamnar ju som en röntgenbild till slut, som de såklart också har jobbat med för att få fram olika brott och göra den tydlig så att säga. Så den blir ju ett nytt konstverk i sig utifrån det gamla. Men där finns mycket att jobba med lagarna. Jag har varsin present till er. En högst fysisk påse från världshavsstaden Lite Gotland. Tack för det med också. Riksantikvarieämbetet finns ju både i Stockholm och i Visby, så att Visby får vara med lite grann. Det serveras kaffe. Och vi är tillbaka om en halvtimme. Ja.